Hej och välkomna till min live-video på YouTube-kanalen. Jag är Kellermannen 2000 vloggar på min kanal. Yeah. Men jag är lite trött, men det är ingen fara för mig. Men idag sitter jag på bussen på väg hem. Yes. Vi gör det med familjen. Nu ska vi umgås här i bussen och prata lite och ta det runt här idag. Min första morgon har gått upp och käkat god frukost och jag har gått på dejt och sådana saker. Jag har haft en jättebra morgon och nu sitter jag på bussen på vägen hem till min familj och tar det runt här idag. Japp. Idag... Förlåt, jag är spicy klart mitt i videon, men det känns okej. Okay. Jag saknar såklart mina vänner. Yep, mina vänner på personalen. Yep. Jag kommer ihåg några namn som jag känner. Det är faktiskt Hanna. Jag gillar också mycket Nicky och Amelia. Yes. Och så Cornelia. Yes. Hopp. Och så alla mina personaler som jag tycker om. Det är faktiskt Vera och Johannes. Hoppas gillar min video. Vi ses nästa video. Den 13 juli.